Snob, Lisa, Birgit, Cameron, Polis, Robert, Ashberg, Stuart, Macaron. Tack så mycket. Nu ska jag skriva Ola. Hjälp. Vänta, jag ska hämta något. Jag blir stressad av detta så jag får baka kakor. Bara förlåt. Vi ska ta över den här lappen. Tänk fort! Ja, hallå? Ja, det är polisen här hem. Ja, det är en mycket maffia som försöker ta över vattnet där stan. Tänk fort! Jag ska bara gå och köpa dunnen så kommer jag. Jag måste hjälpa dig. Ja, hallå? Vad är du? Tack för att han lyssnar. Ser någon ut som att han är nu? Ja. Han hoppar ner och disner maffiagubbarna. Ja. Hej, är det någon som är donuts? Ja. Hej, jag tog på tappen. Nu stränger vi efter när jag har fått på. Vi kan sätta oss ner och ta en fika. Vilken bra idé. Nu är kakorna färdiga. Okej, vad har hänt? På gamla bad där vi hade vårt tillval har blivit nedringt av gangster. Så vi behöver ett nytt. Där tar vi över denna. Jag förstår om man kan göra sånt för. Precis, just det. Har ni smakat de goda kakor som är riktigt gjort? Ja, de är jättegoda. Kan inte vi alla bli vänner nu? Jo, nu slutar vi störa. Ja, vi är på baren. Och du, Aron, kan få jobb hos oss. Det blir bra. Är man vänner nu, eller? Va? Och var är du när folk tror du dog? Nej, det fanns en stötsmatta nedanför. Jaha. Tycker ni om kakorna? Ja! Kan jag få receptet? Vad bra att jag klarade upp det här. Nu är alla vänner. Tack för oss! Oh.